Hej hej! Hej. Och välkommen till ett nytt avsnitt av Skyblock med Figgen. Hej! Hej! Whippet menar jag! Ja. Whippet! Det hände en liten olycka när jag loggade in. Korvkiosk! Jaha, varför det? Därför att någon hade loggat ur sig från mobbspånen. Du menar att du hade loggat ut dig? Och du hade byggt in mig, din jävel. Det kan hända. Så det finns ett litet hål här. För det var en creeper. Nej! Jo då. Du är så dålig. Titta, spring. Fast det måste vi fan tänka på alltså. Ja, jo. Det måste vi göra. Hur... Vi bara börjar lappa med det vi har. Vi måste nästan... Fan också, creepers. Hur gör vi med de jävlarna? Ha? Ja du, det är en bra fråga. Nu har inte jag så mycket block kvar här. Jag har inte sett block där uppe. Där uppe? Där uppe. Där ska det sitta slabs. Ja. På grund av att... Va? Ja. Att de inte spånar på dem. Alltså. Ja. Och? Jag hade några block. Jag kan sätta dit den. Gud vad fint vackert ställe. Nej, nej, vad gör jag? Jag springer och hoppar, vad dum jag är. Ja, det är jag också. Jag är så van med att det ska finnas på det. Nej, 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 nej. Vad spelar det för roll? Du kan ju inte sätta såna här, då spånar de ju inte. Jaha, du tänkte säga, jag trodde det var stenen du var upprörd över. Och det är jag också i och för sig. Nej. Jo, det är jag. Ja, men det är så coolt att det är lappat och lagat, vet du. Åh, oh, Jesus. Så här är det att jobba med fikon. Skit. Din gamla frukthandlare. Ja, jag får väl gå ner och hämta de där slabsen då. Nu springer jag igen. Fan. Ja. Fan, Whippet. Fan. Och jag antar du inte har tagit upp missionlisten. Vilken mission? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Borde ha gjort det, eller? Nej. Vi ska döda mobs och få lite ull så vi får en till säng bland annat. Ja. Ja. Jag tänker där, lägg av. Ett hål där. Det vill jag. Det innebär att vi måste... Nej, ja. Va? Vad gör du? Jag funderar på hur vi ska döda de här mobsen. Nej, du får väl göra en lucka. Fan vad dålig idé. Åh, måste hitta på någon bättre idé. Okej. Okay. Jag gör en whippet och ställer mig och hugger lite kobbel. Jag gör det. Jag är whippet, jag är whippet. Nej, det är du inte. Nej, jag har inte ännu 40. Woohoo! Vart har jag en yxa? Har jag ingen yxa? Jag får dina kobblar. Kobblar. Jag får dina kobblar. Åh, den här maten smakade äckligt. Ja, det hoppas jag. Den var ju rötten. Ja. Fast som det finns rötten mat som är god. Som till exempel surströmming då, eller? Nej, parmaskinka. Tekniskt sett den är rötten. Ja, fast tekniskt sett och på riktigt är inte riktigt samma sak. Hur är någonting ruttet på riktigt? Att det faktiskt är ruttet och luktar jävligt ruttet. Ja, fast parmaskinka är ju en rutten produkt. Alltså, du är rutten. Det är en rutt... Vad? Nej. Jag satt ut en sid här. Ja. Jag högg ner en sid. Mm. Så fick jag en vete, men jag fick ingen sid. Nej, det var elakt. Det tyckte jag var lite taskigt. Hur fick vi sids förut? Ja, just det, bonmilagräs. Det var inte. Men du har nästan gjort sönder all gräs här borta. Har jag? Mhm. Vadå nästan gjort sönder all gräs? Ja, vi måste spara de här så att de kan skrida. Ja, det är därför jag sparat det där. Men, du behöver inte skrika. Jag skriker inte. Ska jag fixa mer sids eller jag har 3 bonmil? Okej. Behöver det, är det vi behöver det till så? Ja, visst. Ja, men bonmil kan vi ju skaffa enkelt liksom. Jo, men tanken var ju att... Enkelt. Tanken var ju att... Okej. Okay. Mat skulle... behöver vi ju. Jo, men det skulle bli mer gräs så att vi kunde lägga bone meal på flera gräsplättar. Ja. Fattar du? Jag fattar. Jag lurar lite på det här alltså. Hur vi ska göra så att... Ja, man ska ju slippa... Man ska ju inte behöva vara när mobsen. De ska ju dö automatiskt. Typ drunkna eller någonting. Ja, kan vi bygga lite neråt och så de ramlar ner på något sätt?
Jag vet inte. Åh, oh, vad ledsen jag blir. Jag vet inte, Vipit. Jo, man kan faktiskt göra så som du sa. Det var så inte... Så att de puttar ner dem liksom? Ja, eller så att de ramlar ner. Typ att de spånar i vatten och blupp ramlar ut. Ja, men då behöver vatten. Ja, men det har vi. Eller vad menar du? Ja. Ha? Kom, Simobsen! Det är bara spindlar som kommer med ditt jävla hål här. Men, jaha, okej. Okay. De andra ser mig inte. Nej, men jag ska fixa. Okej. Okay. Oj gud, vad det blinkar blått och jävelskap här. Ja, när man hoppar. Ja. Alltså växlar den svart och blått. Det var lite halvjobbigt faktiskt. Kanske jag gör det dumt. Så ja, det är mycket möjligt. Aj, aj, aj. Nej, hjälp! Oj, det var dig de sköt på. Ja, då gör det inget. Nu bråkar de. De är lite som dig och mig. Åh, en häxa. Hej, hej. Nej! Inte smäll någonting, snälla. Inte smäll någonting, inte smäll någonting, inte smäll någonting, inte smäll någonting. Oj, vad det växlar mellan blått och svart nu. Wee! Fan, vad creepers det ska vara här då. Fast jag vet inte hur jag ska komma åt alla de här grejerna jag fixar nu. Nej. Du, de slutar ju spåna i och för sig när du är där borta. De spånar ju liksom inte... Det är sant. Aj, aj. Aj, aj, aj. Vad är det? Nej! Nej! Ah, jävla råttrumpa! Det dog jag med all trä också. Fan! Fan, det är ett drittspille. Jag tror det här rummet är för stort. Alltså, det kommer ju mobs hela tiden. Det är inget fel på mitt rum. Nu är jag förgiftad. Ja, det kan du gott vara. Damn! Där ramlade en vete åt skogen. En stack med trä. Och tre verktyg. Ja, det kunde varit värre. Det kunde varit värre. Ja. Det kunde varit värre. Men jädra häxjävel, död då! Nej! Åh, du dålig fingern! Dålig! Vi kan behålla någonting. Nej, allting ramlar ut. Sug min. Vadå ut? 6 gunpowder fick jag med mig. Ja, du menar så? Du tappar allting som du hade skaffat. Ja. Det var inte så bra. Nej. Gud, det är nästan så. Tog du pinnen så? Nej. Nej, men lugna ner dig. Nej, den. Hur många sängar har vi? En. Nu gör vi en jädra insats här. Gör ett inbryt och sen dödar vi det där och plockar upp alla grejer. Och så flyr vi snabbt som satan. Vet du hur mycket folk det är här inne? Ja, det är jättemycket folk. Jag vågar inte säga någonting. Nej. Jag hör för... du väser. Men det ska inte spåna mobs när man... Åh! Det är en CD-skiva! Oj! Det ska ju inte spåna... Så, nu går vi in! Nej, vänta! Okej. Okay. Jävlar! Ja, nej, vänta. Så där går det när man väntar och är whippet. Ah! Vänta, jag tror att man kan... Om man... Kan man inte mjölk, va? Ja? Ja, jo. Men vi har inga kossor, kör du, Bosse. Fanken också. Hur ska vi ta oss in här? Kan du lugna ner dig? Det är väl inte så svårt att ta sig in där. Problemet är hur ska man överleva? Varför dör jag? Det får du förgiftad. Ja, okej. Okej, okay, alla mina grejer har ramlat där inne för övrigt. Hur menar du med ramlat? Ramlat som att när jag dog så sprutades de in i... Oj, det där var dumt. Jaha, du menar så. Jag har ett hjärta, vet du hur det känns? Okej, okay, där försvann massa block utan att... Okej. Okay. Hjälp. Åh, oh, jag håller på att dö här. Jag har bara 2 hjärtan kvar. Kan ge mig lite hemskhet. Du, ditt jädra häxfisk. Du, vi behöver en pilbåg och pilar så vi kan döda den på långt avstånd. Ja, det behöver vi. Jävlar, varför brinner jag för? Det är för du står i eld. Ja, det gjorde jag. Nej. Kan den där jädra häxan lägga ner, alltså?
Åh nej! Nej! Mer! Kom och hjälp mig! Nej. Nej! Jag håller ju på här, ser du. Det här skelettet vill inte lämna mig i fred. Så, nu har jag tagit upp så mycket grejer det bara går. Och där var spindeljäkul! Så gör vi med den. Åh, gud vad rädd jag blev där. Två hjärta. Jag har fått potatis! Ja! Dö inte med den nu! Kom, fort, fort, fort! Jag kommer! Jag kommer! Och lägg den i kistan för det är ett skelett där nere. Jag ser det. Han höll på att ta koll på mig. Ta koll på dig. Och så fick vi far och gunpowder. 8 ben, 10 rattenflash, massa pilar, massa string. Vi kan göra säng till. Men fick du CD-skivan? Ja. Yes! Det behöver vi inte till någonting, men det är coolt ändå. Ja. Då är jag en till säng då. Ja. Så kan vi sova bort den här hemska natten. Ja. Hej, kommer natten. Du, Bosse. Ja. Jag tänkte på en sak. Vad? För att göra en säng så behöver jag lite trä. Ja. Har du en trä kvar? Mm. Så. Var det något mer du ville? Nej. Okej. Okej. Okay. Okay. Det med förbannade hiktningarna kommer när man minst anar det. Så, säng. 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 Så, nu går vi och sover. Kom och sov. Säng. Så där och äta över sängen. Det är väl... Ja, det är du som får smulor i din säng. Så. Jag blir smulor i sängen, Whippet. Ja, det blir det. Så där du, Bosse. Nu behöver jag bara lite hälsa här. Så vi... En annan sak som jag tänkte på. Nej, ja. Jo. Det var, varför är det en creeper här nere? Det är för han spånade väl lite. Akta sidsen nu. Ja, du, dit. Det är lugnt. Jag gillar inte att det spånar saker där nere. Varför har du inte lyst upp mer? Därför jag inte haft riktigt den möjligheten. Kan du fixa facklor? Ja, det ska jag. Jag sätter ut potatisen här. Gör det. Boom. Jag ska bonmila upp den. Så jag börjar bygga ett potatislager nu på direkten. För potatis är viktigt. Det som jag tycker är konstigt. Ja. Är varför växer inte de här grejerna? Därför de är i mörker säkert. Är det för mörkt? Ja, det kan det vara. För de här grejerna som jag satt ut här. Ja. Måste det vara dirt bredvid dem för att de ska växa? Nej, det tror jag inte. Men jag tror det är för mörkt. Ja, jag går upp och gör lite facklor. Men du, vi har ju en portal här. Ja. Det var någonting vi kanske skulle använda oss av. Åh, herregud. Men har vi någon flintens... Nej, just det. Lava, eller vad var det? Vi behöver en lava. Visst du, lava. Ja, visst du, lava. Så, när ni är på tot så här. Ooh, I'm Mr. Bombastic. Alla fantastic. Vad bra. 11 på tot så här. Men du, bone mealar upp alla vad de bor med nu? Ja. Okej. Okay. Det är i och för sig bättre än seeds, men okej. Men okej. Vad var det jag gjorde då? Arrows. Det har vi massa. Take an arrow to the new mother trucker! Okej. Oh, fan, vad jag skulle göra? Det vet jag inte. Jo, facklor! Gud. Jag vädde mitt barn. Nej. Sådär då, 25 potatisar. Jag sätter ut lite mer. Du, har du en hoe på dig? Det har jag inte. Nej, det har du inte, men ligger den i... Det finns det. Om vi ska hoa upp lite där borta, eller? Där vi tänker kossor. Ja, men bara så vi får en lite mer mat. Nej, men sluta nu. Det är bara att ta bort några av de här grejerna här. Reservpotatisar, 3 stycken och så eldar jag resten. Här har du massa du kan sätta ut. Okay. Sätt ut de här istället. Ja, inte elda resten nu. Ja, de här med 3 stycken. Bang, bang, bang. A boom bang. Jag tror inte alls att det är för mörkt här nere. Okej. Okay. A boom bang biggity. Jag tror inte alls att det är för mörkt här nere. Okay. A boom bang biggity. Okay. Jag har lite facklor att sätta ut där ändå. Så, nu sitter det mängder facklor där nere.
Det kan inte vara för mörkt nu, för då är det något som är fel. Nej. Nej! Nu har jag satt ut facklor. Men de här jäklarna, jag undrar om de... Vet ni det, kära tittare? Om det måste vara dirt bredvid dem? Och säg inte bara ja för att ni tror det, utan om ni inte kolla vet... Kolla gärna upp det. Om ni inte vet så säg ingenting. Men det är konstigt att inte melonerna växer här. Har vi, det är skitkonstigt. Ja, vi har fått två blommor. Så det. Men jag undrar om vi skulle ta och använda mer av dirten och sätta bredvid oss ifall... Har vi något mer dirt i kistan? Nej, det tror jag inte. Nej. Har vi något mer dirt här borta? Ja, jag kör... Fan, jag behöver ju mat. Alltså. Det är tydligt här. Få upp hälsan lite. Shit, vad den här växer långsamt. Jag ska inte ta med mig all mat när jag går iväg heller. Utan jag lägger det som blir över i kistan. Så man äter nu gör vi så här. Jag hugger bort den här gräset. Inte all gräs naturligtvis, men lite grann. Kan du sätta... Kan du sätta ut ett block där? Vad då för block? Vad som helst. Vad som... Du, jag ska byta lite här. Ska se ifall det är så att det faktiskt behövs dirt. Jag sätter ner dem här. Det här är inte dirt. Pumpa behöver egentligen bara en av som växer, tänker jag. Va? Ja. Vadå? Hur mycket pumpa behöver vi liksom? Nej, alltså pumpa skiter vi egentligen i. Det är ju melonerna i sådana fall. För där blir det mycket mat. Hej alla mobsen, tjalalalala, creepers och satan. Hejsan mobsen. Jag tänkte jag skulle ta ett dirtblock till faktiskt. Ta det här. Det som är bra med zombies nu också är att de droppar så otroligt mycket random stuff. Wee! Det gör de. Där tror jag det pang då. Vadå? Det var ett skelett som sköt på en creeper. Jaha. Och där igen. Men... Inte förstör hela stället där borta nu då. Det är ganska förstört det här stället där borta. Shit, det är ju värsta ihålet där. Ihålet. Ihåligt. De ramlar ju ner till och med. Nej, vad gör du? Vi skulle egentligen haft ett hål i mitten där de kan ramla ner. Varför det förresten? För att slippa få dem att skjuta på varandra. Så om man slår ner dem i hålet så att de dör. Så att de dör! Ja, det skulle man kunna ha faktiskt. Nu skjuts det som fan här inne. Skeletsen. Ja. Aj, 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 aj. Nu har jag satt dirt runt hela den här jäkla stolpen. Jag kör fang igen. Men du, varför dödar du? Nej, det funkar inte. Vi måste göra en ny mobspawner. Ja, det är tydligt. Då. Kolla, det är ju ett stort hål där inne nu. Ja, jo. Nej. Ja, besviken jag blir alltså. Akta dig! Akta dig! Det är lugnt. Det är lugnt, lugnt, lugnt. Aj, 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 aj. Allting. Akta dig! Åh. Oh. Hej, hej. Hemskt mycket hej. Hoppa, dopp. Oj. Det såg det som fuck. Och där hade vi ingen mobspawner kvar. Nej, det där var en dålig idé helt enkelt. Men jag fick lite pilar, lite string och massa sånt. Ja. Jag skulle vilja dock att zombiesarna spawnar med lite armor grejer så vi kan få armor grejer. Vi gör så här, jag sätter in lite facklor här. Ja. Så att det inte spawnar med mobs här inne. Jag tycker det låter bra. Och så får och sen, vi redesigna hela den. Erkänner vi oss själva som en mob-spawner-fail. Du, nu kom det en melon här. Ja! Vänta. Får se vilken den gick på. Åh, nu hoppar jag igen. Åh, nu springer jag igen. Så, nu har vi en till wool. Vi behöver massa wool. Ska vi se. Jag har en till sån string där. Plupp. Slängde den bakom dig. Nej! Då är det så. Att då är det verkligen så. Bara dirt. Ja. Att den måste spåna på en dirt. Dirt. Det är ju sjukt tråkigt. Ja. Ah. Fan gör vi då Lars-Olof? En melon och en pump. Ja, vi tar bort de här. Då har du lite mer ställen och sätta... Potatis på. Potatis. Jag är bone meal av patatas fritas. Benen. Patatas fritas. En potatis, det var snålt. Va? Tre potatisar. Men du,
Man skulle kunna sätta... Tre potatisar. Om jag sätter den här nu, ja, då vill den ju växa på den där kanske. Whoops, cicada. Nu ringer fågeln, tjalalala. Ja du, men det var ett händelserikt avsnitt ändå. Ja, jag tyckte vi fick uträttat... Står du och... Nej. Vad? Ja, du hade också bomir. Okej. Men det har jag. Wee! Två potatisar. Så. Tre potatisar. Ja, 14 jag sätter potatisar. Ut de potatisarna här. Ja. Du kan ju... Sätt ut alla här då. Ja, ja, ja. Tilla lite mer också. Oj, nu pumpar det till här. Nej. Med en gång liksom. Ja, du kan ju tilla, vad heter det? Att den måste växa där, den måste växa där. Ja, och så växer den där. Den här då? Den. Den här kan du ta bort. Kan du ta bort den här? Den ja. Så kan vi... Den. Ja. Jaha. För då kan vi sätta en sån där. Och då kan den pumpan växa där. Men pumpa är värdelöst, det är bättre. Nej, men jag menar melonen. Jesus Christ. Ja, kära tittare. Kära örebroar. Kära örebroar. Jag får tacka så mycket för att ni förhoppningsvis har njutit av detta avsnitt. Glöm inte att kolla in kanalen vi har tillsammans som heter Figwhip. Länk finns i beskrivningen. Och glöm inte heller att besöka både Instructions Unclear och Dual D Gaming Extra. Gillar ni klippet, tryck tummen upp och lämna gärna en kommentar. Och för all del tänkte jag säga, men prenumerera gärna för det är helt gratis, kostar ingenting mer än, det kostar endast en knapptryckning. Ja, så får ni uppdateringar av allt roligt som händer på kanalerna. Äpple! Ja. It is free! Nej, jag vill ha det äpplet där. Okej, nu vill du det. Jag lägger det i lådan. Mm. Okej. Tack så mycket för att ni har tittat, så ses vi i nästa avsnitt. Hej då! Hej, hej! Hej då!